När jag var 10 år så blev jag kär i skolans snyggaste kille. Han var 12 år gammal och gick i klass 6A, 2 årskurser över mig. En kväll så ringde jag hem till honom och sa, titta i skolkatalogen. Jag står i klass 4A, högst upp på 3D-raden, 3 personer in. Och jag är kär i dig. Han blev ganska tyst och sen funderade han ett tag. Sen förklarade han med lugn stämma att han var alldeles för gammal för mig. Och det aldrig skulle funka mellan oss. Vi blev kompisar istället. När vi var 15-16 så jobbade vi ihop en sommar i en produktion på Gotland. En kväll så satte han mig ner och berättade det som vi alla andra redan hade räknat ut. Att han var kär i en kille. Han var inte den första och han var garanterat inte den sista av mina kompisar som har varit homosexuella. Jag har haft turen nog att ha ett liv bestående av en mängd fantastiska människor och vänner som är homosexuella. Och om man som jag var en ganska osäker tjej som inte tyckte om sig själv så mycket och särskilt inte tyckte om hur jag såg ut, så var det alltid i den världen med de kompisarna där jag kände att jag fick vara precis som jag var. Jag fick känna mig vacker trots att jag inte var smal. Jag fick känna mig begåvad trots att jag inte alltid var bäst. För att de visade att det var okej att bara vara precis som man är. Jag är fortfarande bästa kompis med Albin. Så här, 22 år senare.